Nu ska jag fortsätta med att forska lite mera med de här ASMR-presetsen som finns här i SoundPaint. Jag la ju upp en video tidigare där jag började med några av ljuden, men ville inte gå igenom alla ljuden för det är ju en hel del. Men det är inte så många ljud kvar, det är väl ja, kanske lite mer än hälften. Och några är ju mer eller mindre samma, fast det är olika inställningar har jag sett här. Men vi börjar med att köra igång med den här Wintertail, men jag ska starta upp en inspelning där också så att jag har ljudet. Lite klockspel, Wintertail. Jag undrar om inte vi provar den här förra videon. Jag tror det. Waterorp. Höj upp volymen. Väldigt vid stereo på det där. Jag vet inte om det tas upp, om det hörs på YouTube, men voice sharper. Very sharp. Nu höjer jag lite. Staff 2 och staff 1 har vi testat, vet jag. Har för mig i alla fall. Kan lyssna på dem ändå. Ja, det har vi testat. Storytelling har vi också provat. Spooky stuff. Stafett. Spiritual Ritual, det har vi nog också testat. Shooting Bells, den tror jag vi har testat också. Shiva. Rhythm. 1, 2, 3. Det här var 3. 2. Ett. Rain-like pad, den har vi också testat. Priceless, kommer jag inte ihåg. Peaceful har vi testat.
Not Earthly Origin har vi testat. Main Stuff har vi nog också testat, tror jag. Och just det, där som var så himla lågt. Main Meditate. Meditate stod det. Main Meditate. Main Instrument. Johanna har vi testat, vet jag. Infestation har vi också testat. Hostile kommer jag inte ihåg. Kanske inte. Far Away kommer jag inte heller ihåg om jag testade förra. Ingen minne av det. Evolving Chime Pads. Emotion. Den har vi testat. Och då vet jag att jag har testat de flesta. Ja. Det får nog vara allt för den här gången. Jag tror jag har kört igenom alla ljuden i Soundpaints Free ASMR. Den som vill höra mera får ju helt enkelt installera den själv då. Och vill man också, om man har missat det, lyssna på den första videon. Eller lyssna, titta på den första videon. Där jag börjar den här utforskningen av ASMR för Soundpaint. Så lägg en länk under filmen i beskrivningen där. Så kan ni gå och titta på den där. Men för den här gången så säger jag tack. Och vi ses i nästa video.